Hej igen! Välkomna till deltävling nummer 2. Då var det dags för varmrätten i Kalmarduellen. Vi minns väl alla hur spännande det var med förrätterna. Och nu som sagt är det dags för avsnitt nummer 2, huvudrätten. Huvudrätten och deltävling 2 skiljer sig såklart en del från första deltävlingen. Här har kockarna hela 1,5 timme på sig att tillaga den perfekta huvudrätten. Mina tankar när tävlingen är igång är nu rätt mörka. Det var tufft. Tuffare än vad jag trodde. Jo, men nu har ju den här klumpen i magen släppt lite grann och det känns skönt att nu är förrätten färdig. Känslan i halvvek är fantastisk. Nu är det lätta kvar, för mig i alla fall. Kanske för lätt, jag vet inte, vi får se. Ja, men nu har man ju då efter halvleken, nu har man ju då gjort sina starka kort. Nu kan det bara gå åt skogen. Nu märker vi att stämningen hettas upp och kockarna är mer taggade än vad de var innan, men mer fokuserade. Det är mycket som står på spel. Nu kommer ju det stora hindret som är det ju varmrätten. Det känns nästan som att man kan ta på stämningen här idag. Nu kör vi! Bam! Och tiden börjar nu! Gillar du korv, Viktor? Ja, det gör jag. Stämningen i köket är ju nästan lite för snäll än så länge. Vi är ju, du vet, så här lite för svenska än så länge. Sakta fingrarna där nu. Ja. Men jag tror att om det börjar hetta till lite och någonting liksom skiter sig för någon, då tror jag att det kan bli lite mer så rosor på kinden och den biten, va. Du jobbar också lite stekt panko där, ja. Har du också det? Ja, i min aj, minst. Aj, aj. Men jag var först. Den jag känner mig mest hotad av än av alla tre, får man säga så, eller? Viktor står jag jämte sådär, så där kan jag kolla lite och det ser vast ut. Bygger du korven i mitten eller runt? Eller bygger ja, du jag lägger den i mitten, ja. Sen lite maj och på. Han är ju den som har mest tävlingserfarenhet också. Så. Han sätter jag mina pengar på. Det känns fortfarande ganska bra. Jag har stött på lite problem. Åh, en olycka. Vad är så hal de händer? Är det jag som piper? Nej. Jag hade lite svårt att få ut korvfärsen i Fjällstedt, men korvfärsen smakade väldigt gott. Du, Johannes, där med tatueringar och så på kockar, är det någon speciell grej eller? Det verkar ju som det. Jag fick höra av dina kollegor att du saknar tatueringar och sånt. Vad säger du om det? Nej, men jag känner ju det spontant att jag är ju verkligen ingen kock. Nej, okay. Om man kollar runt på de här, liksom, egentligen väger ju killarna inte mer än 30 kilo var, utan det är ju bara bläck resten. Kolla Ängan, liksom. Tänk dig han utan bläck. Han har varit höjdhoppare. Ängan, hade du en svart penna? Vi tar den stora pennan där. Ta en tatuering. Man kan ju inte göra fel när man tatuerar. Logotypen vid Kalmarduellen. Så, nu känns det mer hemma. Kan du göra en... Peka fingertatuering, tror jag. Men nu känner jag mig som ett i gänget. Gut. Tjena igen, Johannes. Tjena. Nu har jag med mig trion här i juryn. Härligt. Hej. Kika lite. Ska vi börja med att kolla, ska vi fråga Karin hur många tatueringar hon har? Tror du hon är lika många? Hur många tatueringar har du, Karin? Ja, men räkna här. Som en gardin, ju. Ja. Perfekt. Du har många grytor på spisen. Ja, samtidigt. Lite lagom sådär skulle jag vilja säga. Kantar då till exempel. Rödvinet som man kokar palsternackan i och avslutar med en sås med sådär liksom. Det ska puttra. Ja, det ska puttra. Och inte koka. Ja, inte stormkoka. Ja, Karin Fransson är ju som du säger en dignitet av rang. Och hon har ju en väldig erfarenhet av den här typen av... Alltså, tävlingar och sitta i juryn där, så att ja, det gör väl ingenting för att underlätta eller minska min ångest, så att säga. Är det någonting du känner kan gå åt pipsvängen? Ja, det är det. Bra! Vi stannar väl vid det och går bort och hälsar på. Jag tycker det. Jag har med mig juryn här så kommer du kika lite på hur du jobbar. Ja, jag ser det. Ligger korv dig varmt om hjärtat, Karin? Ja, absolut. Jag är tysk. Ja, du vet. Jag vet. Det är synd, det blir italiensk korv. Ja. Det var ju lite olyckligt. Ja, en minus. Det här är en salsiccia, ja. Så den är kryddad med lite fänkålsfrön, vitlök och... vad mer hade jag där i? Svartpeppar. Ja. Såklart.
Men du har allt under kontroll här, Viktor. So far so good. Ja. Hej och välkomna. Där ligger en torsk och vänta. Där ligger en torsk. Yeah. Där ligger en torsk och vänta. Jag kör Asian Fusion med lokala råvaror. Mm. Hon är lite otäck, det måste jag säga. Ja, men det här blir gott. Det blir som ni säger, håll käften gott. Ja, det hoppas vi. Vad gör du nu för något? Nu försöker jag. Det är viktigt att tillägga att man försöker göra saker. Jag tänkte servera en ramen med svenska smaker. Här har jag äppel, jordärtskocka, svamp, lök. Och det då blir buljongen till ramen. Så den är ju helt vegetarisk. En vegetarisk vildsvinsrätt. Hur tänkte du där? Jag tror inte jag tänkte färdigt där. Nu är det vimsigt. Det är mycket i huvudet nu. Och smakar det bra? Jag vet inte. Jag hoppas. Jag håller min linje i alla fall. Vi bara blir sugna igen. Ja, det är fasen. Det är roligt när man får lite press på sig, men ja, man får inte ta det så allvarligt. Hur länge har jag på mig idag? Ja, en och en halv timme. Inte så att du har safeat lite på varmrätten här med tanke på att det är tävling och så, utan... Jo! Ja, du har safeat. Ja. Men det intrycket gav du inte riktigt jury när vi kom hit och kikade. Nej, nej, men då får man ju spela spelet. Att det är en jävla massa moment och konstigheter, ja. Såklart. Ja. Ja, men det är en enkel rätt, men det är smaken som avgör. Tycker du tiden räcker till? Ja, ja. Ja, men nu hade vi en och en halv timme på oss. Och jag har haft all tid i världen. Ja, jag har ju inte ens ugnen på, va? Kaffe någon? Så att jag har lyckats följa Kalmar FF, spela fotboll. 1-0 fortfarande. 3-0 då, Johannes. Och sen 8 på det. Och haft hur mysigt som helst. Annars då? Jo, tack. Går bra. Ja. Kommer jag med lite kaffe? Ja, är du sugen eller? Du är en sån fin kille. Ja. Man vill ju inte börja för tidigt. Jo, det har du ju sagt i 20 minuter ja. Nu. Jag hade gärna tagit en halvtimme och lagt på nästa moment ytterligare. För att där kommer det bli rola ballon. Ska du koka vatten? Jag kokar vatten. Det måste se ut som man har någonting att göra. Bjussa på lite kaffe? Ja, tack. Ja. Gott. Det här är ändå livet. Jag vet, Karin var väldigt förtjust i ramen sa hon när hon var hälsade på här i köket. Det borde ju inte gott. Alltså du vet om att du har din kollega Magnus här också va? Ja. Han har ju utsett sig själv lite grann till Smålands mästare i ramen. Ja, på sina restauranger. Jag vet ju det. Så var det det du ville tvåla dit lite grann idag eller hur kände du där? Alltså han gör en jävligt bra ramen. Jag sa ju att den var bra. Ja, jag säger det, jag älskar det. Men din är lite bättre eller? Nej, den är jävligt annorlunda. Ja, på ett bra sätt. Ja. Jag kan ju bara göra ramen med knorrbuljong. Blir farlig. Det är mindre än 10 kvar, Johannes. Yes. Har du roligt? Ja, jag tycker jag har det faktiskt. Är det en vinnande varmrätt? Den är smaskig, ja. Skulle jag vilja säga. Det blir med en söndagsteg på crack. 2 minuter och 10 sekunder. Där! En kokminut ungefär 3 minuter. Ja, det luktar inte gott nu då. Nej. Nej. Som alltid så är det ju sista minuten som är jobbig. När man liksom skjuter på saker och ting för att inte att grejerna ska tappa fräschör liksom. Nu Viktor börjar dra ihop sig. Känns det bra? Är det någonting du känner du hade velat gjort annorlunda? Absolut ingenting. Det här är min matlagning. Det är inget fancy pansy utan det är bara skitgott. Jag är mycket nöjd med varmrätten. Det behöver inte vara så jävla krångligt. 10 sekunder. Oh. Ska vi ta de finaste bladen? Det är så mycket nu, vet du. Strålande, och där får du släppa.
Jag var mer nöjd med förrätten än varmrätten. Det var jag. Nej, nu får det vara nog. Glömde jag ju att lägga på min sista grej. Och sen så hade jag ju lite otur att jag glömde ju att lägga på mitt sista panko med rosmarinstekt panko. Och där skickade vi ut sista varmrätten och deltävling nummer 2 är över. Hur gick det för Engan? Gjorde han en bra ramen? Karin var väldigt förtjust i ramen. Spännande att se vad hon kommer tycka om den. Johannes var precis färdig med plejtningen. Eller blev han det? Viktor missade faktiskt en liten detalj som han glömde lägga på i stundens hetta. Och Magnus, var han så cool som han verkade? Ja, vi får se vad juryn tyckte och tänkte. Hejsan. Hej och välkommen tillbaka. Nu är du. Lite vildsvin. Jag tänkte ju vildsvins innan lår, som jag mjukstekt lite försiktigt. Sen så har jag tagit och bara glaserat, det stod vinbär i där. Men det fick jag inga, så jag tog lite tranbär istället. Och bara kletade upp det lite efter att jag hade stekt. Sen hade jag på en müsli då med rostad grärost, stekt panko, lite timjan, lite citron. Sen så tog jag juicerna som blev när grisen stekte och blandade upp med lite kalvfond och lite olivolja och ja, lite rotfruktsputs som jag har fått under resans gång så att säga. Sen så är det palsternacka som är kokt i rödvin och kryddor, och då tog jag även palsternacksrödvinet som var över och puttade ner lite såsen med. Lite stekta kantareller rakt upp och ner, sen så är det en kräm på konfiterad Karl Johansvamp och en krokett på lite potatis, lök, timjan och även där lite gruyèreost. Så det är lite som en söndagsstek kan man säga, alla smakerna från en god söndagsstek. Det är min tanke. Kalas. Tack. Jag hade tänkt att det skulle se lite mer petit ut. Det blev rätt stort liksom. Men ja, det kan vara fint med. Köttet ser väldigt fint ut tycker jag. Mm. Ja, det ser fint ut. Det ser ut som det ska faktiskt. Vinbärsglaserat. Nu har du tagit alla kantareller. Du är tyst, Robert. Ja, jag tänker. Jag vet inte, jag saknar faktiskt en liten sås. Ja, det gör mig. Ja, det var lite, men om man liksom äter allting ihop så blir det dit jag vill liksom. Jag menar, om du lyssnar på en säg att du sitter med hörlurar och lyssnar på en låt. Och sen tar man bort allting utom basen. Bom, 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 bom. Alltså man vill ju ha alla instrumenten för att det ska bli gott att lyssna på och gott att äta. För skyn var så god. Den var jättegod. Den behövdes till köttet. Verkligen. Men köttet är bra. Jag kanske skulle tagit vildsvinet på 2 grader mindre än vad jag tog det på. Det blir inte allt som man har tänkt sig. Nu ska vi se. Då fortsätter vi med den italienska kopplingen här, det är ju då salsiccian. Så den är kryddad med fänkål, vitlök och svartpeppar. Fänkålsmaken förstärks lite av majonnäsen där med fänkål. Och sen serveras den med purjolök, jordärtskocka och blomsterkrasse från Jocke i Mönsterås. Och det hela toppades med ett brynt hasselnötssmör. Ja, det är bra. Tack så mycket. Jag känner ändå att jag kan gå fram rakryggad och presentera det för vad det var. Kolla, den var inte dum. Nej. Lite för mycket vitlök. Men det är en trevlig anrättning av en korv kan man. Ja, mycket. Det är verkligen innovativ korvanrättning. En trevlig korv. Mycket trevliga saker där till som jag kan tycka det. Skockan är jätteroligt. Ja. Och nötter. Nötterna var jättebra. Som en vitsvinskorv. Ja, den är riktigt god alltså. Gnutta mindre vitlök, då är det topp 5 på korvsmak. Alltså den är fantastisk. Konsistensen och smälter i munnen liksom. Ja, efter varmrätten så det känns fortfarande ganska bra. Där har vi en liten ramen med svenska smaker. Buljong gjord på alla ingredienserna som är i själva ramen då. Egengjorda spenatnudlar och en rullad på vildsvin sin allå. Ja, tack så mycket. Med facit är han, nej jag vill inte ändra på någonting. Jag är nöjd. Jättefin buljong tycker jag.
Den var ganska fyllig ändå, även att den inte var något sött. Kanske något söt. Kronärskockan var jättegod. Mm. Jag kunde ha gjort pastan lite bättre. Maskinen var inte som den jag är van vid. Men vi får se om det räcker. Det är inte det viktiga. Det viktiga är buljongen. Det blir lite mastigt på de där på sätt. Alltså, tycker det är svårt att äta. Det är för stora bitar att stoppa hela munnen. Och... Man ska ju kunna äta det med den, va? Då får det nog vara mindre. Det är hemskt att bli bedömd. Om det går bra så är det jätteroligt. Men just när man står där med sin tallrik, då det är, jag vet inte, skräckblandad förtjusning kanske. God afton. God afton, välkommen. Torskryggen är karamelliserad med honung. Och så är det ju då en jordärtskockspuré, citron, miso. Vi har även friterad jordärtskocka. Vi har även en hyvlad isad. Vi har hasselnötssmör och den här tattullskivlingssmöret med citron och citrontimjan. Ja, det blir spännande. Vi smakar. Smaka. Tack ska du ha. Varsågod, tack. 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 Bam! Jag har respekt för alla tre där ute, men om de är missnöjda med den varmrätten, då tappar jag all respekt. För den är bra. Jag är lite spänd på ett talltuvskivling. Jag är imponerad. Mm. Men det kommer ju den här citronsmaken. Mm, precis. Och den behövs. Nötterna är bra tänkt. Det var väldigt goda smaker. Ja. Svårighetsmomentet är ju att få fisken perfekt tillagad i rätt ögonblick. Torsken är ju perfekt så den delar sig i lameller. Mm. Och så får man det här krispiga med nötterna där ihop med. Alla moment gick by the book. Annars det låter alltid karamelliserat torsk, man blir det så söt torsk liksom. Men det passar bra ihop med de andra komponenterna som gör en helhet. Men det var en god rätt. Ja, mycket gott. Väldigt, väldigt bra. Mm. Jag tror att de uppskattar den enkelheten som jag levererar. Det är bara tydliga råvaror, inga konstigheter, utan bara håll käften gott. Blir det desserten som får avgöra? Det kanske det blir det. Det kan det bli. Eller vänder upp och ner på alltihop. Eller vänder det. Det vore kul. Ja. Ja. Det får se vem som det blir svårt för kammar hem poängen alltså. Ja. Det är poängen som avgör. Den som får högst poäng, den vinner. Så är det. Så är det. Mm. Och någon ska vinna. Ja.